Varför har vi blivit kallade till det här mötet? Vad är det vi gör här? Jag kör Örebrotrukter i analen. Vad fan säger du? Ja, som jag just sa det så kör jag regelbundet upp rotfrukter i min anal. Jordärtskocka, rädisa, sötpotatis, majrova, you name it. Är det här någonting två män kan göra? Det är någonting jag rekommenderar två män att göra. Jag känner fullständig eufori samt en ljummen fontänorgasm. Känslan av rotselleri som kittlar djupt i mina gångar är oslagbar. Ut ur mitt kontor.